Är du verkligen säker? Inte ens system som installeras enligt de senaste standarderna erbjuder fullständig säkerhet. Ett ljusbågsfel som får brinna i 20 millisekunder kan leda till livshotande situationer och orsaka allvarlig skada på kopplingsutrustningen. Personalen kan skadas allvarligt och det kan leda till längre driftstopp. Det innebär en total katastrof för vilket företag som helst. Hur förhindrar vi att ljuset plötsligt slocknar? Tack vare tekniska åtgärder kan vi öka miniminivån på säkerhetskraven avsevärt. Det extra skyddet kan minska risken för och omfattningen av eventuella skador betydligt. Eaton är en av pionjärerna när det gäller personsäkerhet och skydd för system och utrustningar. Eaton-teknik åtgärdar eventuella säkerhetsbrister och ger ett extra skydd som överskrider standardkraven. Med Eatons diagnossystem övervakas installationen kontinuerligt. Minska rejält risken för driftstopp på grund av åldrande eller miljöpåverkan såsom damm. Eatons innovativa lösningar minskar avsevärt säkerhetsriskerna för både personal och elsystem. Arcon ljusbågsdräpare minskar betydligt risken för driftstopp som kan leda till stora kostnader och hota verksamhetens överlevnad. Det innovativa skyddssystemet släcker ljusbågen omedelbart och tillhandahåller ett unikt personskydd även vid arbete med öppna ställverksdörrar. Skadorna på kopplingsutrustningen minimeras. Eaton, säkrare eldistribution.